C-section. Svenska hit har hört och jag fall till psykosen. Bytt och claim med diva mine. Bägge var väninne så jag tog en L. Norr jag har null vid min sida. Så jag hittar flaska igen tillbaka till psykosen. För leken är frien. UK och alla redde hur vi håller mina babies. Nu spär om norr vi ska länkas men efter den infon jag fick I was like maybe. Men det sker aldrig fan det ni domlig.